Tjenare, Henrik Stenholm, museet. Det här är min skitby som jag bor. Det är tre jävla unghelvete som bor i den här jävla byn. Tre stycken. Jag, morsan och brorsan. Morsan är min fru och brorsan är min dotter. Vi har ett jävla skitkortspel som heter Uno. Vad fan heter det Uno när det gjorde i Kina? Ska inte heta Xing Chong Ping Pong eller vad fan det heter? Xing Chong Ping Chong. Det betyder ett på kinesianska. Link ifrån Legend of the Zelda. Ni jävla ungjävel som aldrig får fitta och gå runt med trosor och klänning. Vad är detta? Vad ska ungen ha sådana jävla skitspel nu för tiden? Jag slår ner folk. Men fan använder toalettpapper? Brorsan, jag och morsan använder sandpapper. Mycket bättre för rövhåret. Men den jävla filmen Paranormal Activity. Skitfilm. Slutscenen skrämde fan skitet ur mig. Innan slutet så trodde jag att det var en jävla dokumentärfilm om Thomas Di Leva. Om jag ska vara med på det hela skitskeppet Titanic ska jag ta med mig bazooka och skjuta sönder isberget. Vadå, inte ni med en bazooka vardagligen när ni ute och går? Det packar jag ner i resväskan varje gång. Det och tandpetare. På vintern, varför skottar de inte upp snön så fort det faller? Om jag skulle vara jävla vaktmästare skulle jag stå med en jävla elmaskin och bränna upp snön så fort den nuddar marken och bara... Så det funkar i dag i Sverige!